30 sekunderna som Mike klipper på. Hej! Här sitter vi i våran kyrka och vi sitter här nästintill ensamma, Mimmi. Det är torsdag och snart så brukar det komma massor av barn hit till kyrkan, för det brukar vara kompis. Nu när det är sådana här speciella tider så kan vi inte ha kompis riktigt som vi brukar. Där ni har istället jobbat med kompis special, Mimmi. Ja. Hur har det liksom uppstått? Nej, men det har uppstått utifrån det att vi tänker att det är viktigt att vi gör det vi ska. Och kan vi inte göra det som vi alltid har gjort, då får vi hitta nya vägar. Vi har det ju väldigt förspänt på det sättet här i vår kyrka att vi har en stor gräspark alldeles utanför savannen. Där vi kan vara och ha aktiviteter av olika slag. Vi har spelat brännboll. Ikväll ska vi ha en trekamp. Mm. Men vi kan också göra små enkla livesändningar inifrån kyrkan. Och, ja, någonting försöker vi hitta på. Vi har ju skapat en Facebookgrupp som heter Pingstkyrkan Alingsås kompis. Mm. Där man kan få reda på vad händer för barnen. Ja. För vi sänder ju våra gudstjänster live via YouTube. Men vi har ju ingen söndagsskola här i kyrkan. Nej. Och jag har liksom några tips till alla föräldrar. När man nu inte kan ta med sina barn till söndagsskolan och att de där får lära sig liksom om vad säger Bibeln om olika saker. Hur gör man det hemma? Ja, nu kommer det ju väldigt nära in på oss liksom. Att, alla de här sakerna som vi brukar säga och prata om, ordspråk som finns, att gör inte vad jag säger utan gör vad jag gör. Mm. Nu kommer det ju handen på hjärtat verkligen in på oss, hur vi lever vår tro och hur vi lever vår kristendom helt enkelt. Att i vanliga tider då kan det ju vara snuddande enkelt till att liksom delegera åt kyrkan att ta hand om det här med tron och Jesus, ge Jesus till barnen. Lika väl som man i andra tider har försökt att lägga uppfostran till exempel på skolan. Vad skolans uppgift är, utbildningen. Ja. Det är sådana grejer. Men nu kommer det ju nära in på. Nu behöver ju det kristna livet framförallt levas tydligt och klart. Mm. Att våra barn ser att vi har en bärande tro. Hur kan man visa det för dem då? Har du några idéer? Ja, alltså för det första, nu tänker jag att vi ändå tänker att barnen i det här fallet är ganska små. Mm. Alltså de är upp till 10 år kanske, någonstans där. Då tänker jag att det är ett ypperligt tillfälle att be aftonbön. Mm. Att något så enkelt som man kanske möjligtvis har tappat bort, att man återupptar det igen, att vi ber aftonbön. Man kan ju be Gud som haver, men man kan också utnyttja den här situationen till att prata om hur dagarna har varit och vad man tänker och vad har Gud med detta att göra och hur kan vi be. Och att man ber tillsammans, det tänker jag att det är fundamentalt. Troligtvis, för de allra flesta har det varit ett fundament även i normala tider. Mm. Men jag skulle vilja uppmuntra till det. Och även, jag tänker även på bordsbönen där. Precis. Är ju också ett sånt tillfälle som är lite klassiskt som man kan använda till. Man kan försöka göra något mer av det. Att man bara tackar Gud för maten eller man ber Gud välsigna maten, hur man nu gör. Men att man, det kan också bli ett tillfälle där man kan fråga. Ska vi be för någonting tillsammans eller något annat som ni funderar på? Ja. Ja, det kan man göra. Jag tror att det är en tid när våra barn verkligen behöver oss. De funderar mycket och frågar dem någon annanstans så får de en form av svar, men frågar dem hemma då får de föräldrasvaret. Mm. Och det skapar en helt annan trygghet och också en tillhörighet och någonting som är oerhört värdefullt tror jag. Mm.
Det finns ju undersökningar som visar att även om vi kanske liksom inspireras av andra människor, så vad det gäller tron så är våra föräldrar och mor- och farföräldrar oerhört viktiga och inflytelserika personer på det området. Mm. Så vi vill också verkligen uppmuntra er som föräldrar och som har barn, som ni vill liksom visa hur man kan vara en kristen, att prata om det och hitta ert sätt att visa det. Tänker det finns också en bra bok, tycker jag, som vi är inga stjärnor på familjeandakter i vår familj, men vi gör våra försök. Och då finns det en bok som heter 100 kreativa böner. Ja, den är riktigt bra. Den brukar vi plocka fram och så slår man upp lite på måfå nästan, och så får man förslag på hur kan man be tillsammans med sin familj på ett kreativt sätt. Mm. Det finns ballongböner, det finns legoböner, det finns godisböner, ja det finns ja, det finns så många stycken roliga grejer. Men jag kan berätta faktiskt ett exempel från den boken om kreativa böner. Jag var i ett mindre sammanhang, det var 4-5 barn i lågstadieålder. Och vi pratade lite, hur är det i den här tiden, hur ska man tänka, hur ska man vara, vad konstigt att vi inte går till kyrkan, söndagsskola, man är med och kollar på söndagsskola play, vilket är också väldigt bra att ha koll där, va? Men ändå det här att man kommer tillsammans och det här vanliga liksom, man saknar ju det, barnen saknar det. Och så hade vi en av de här kreativa bönerna, och det var en bricka, så var det ett ljus tänt i mitten, och så var det runt om placerade väldigt många värmeljus. Alltså det var rejält många. Och tanken var att man med en liten tändare tände ett ljus, och när man tände ljuset så bad man sin bön. Och barn blir ju väldigt enkelt, tack och lov. Det borde vi väl alla göra. Tände ett ljus och sa, jag vill be för min kompis, för nu har han hosta, till exempel. Och så var det nästa barn och tände ett ljus och bad en bön. Och så hade man gått en runda, men det var så många ljus kvar. Så det blev att vi kunde gå 3 runder, tror jag. Och den sista rundan, då blev det, jag vet inte mer vad jag ska be. Jag har redan bett så mycket, han hade ju bett 2 gånger. Och då blev det att, men vad kan vi tacka Gud för? Och det där blev det finns väldigt mycket praktiska redskap i den boken som hjälper till att få fram bönen på köksbordet, skulle jag säga. Jättebra, verkligen. Tror att det är viktigt att få in den nu. Bra. Där har vi gett några konkreta tips. Vi har den boken. Vi har slagit ett slag för bordsbönen och aftonbönen. Och vår Facebookgrupp. Och därifrån så sänder vi också någon slags söndagsskola. Den går live 10 på söndagarna. Då är det något hem som introducerar dagens samling. Och sen så kommer det ett avsnitt av söndagsskola play. Som då är liksom en söndagsskola på nätet som man kan följa. Det är riktigt bra. Man får gärna tipsa om fler idéer. Antingen så skriver man det som kommentarer här, eller så bara hör man av sig och säger, men så här kan man också göra, det har liksom blivit bra för oss. Och så får vi hjälpa varandra. Precis. I hur vi är kyrka i den här tiden. Hej då! Hej!